Så ingenting funkar. Okej, linjära funktioner är hela tiden ser så här. I är lika med kx plus m. Igår så pratade jag om kostnaden till exempel av att hyra cykel utomlands. Där. Jag kan byta platsen på dem så att den ser ut så här. Okej. Okay. Och den här 10 är det som är k. Och den här 50 är den som heter m. Vad heter k nu då? K är en lutning. Eller förändring. Förändring. Koefficient. Alltså handlar om hur ändrar kostnaderna. På m är det startvärde. Värde. Eller man kan säga. Nej, varför? Vad gör jag med det här? Fel. Startvärde. Eller man kan säga att det är punkten. Där linjen. Och y-axeln möts. Så till exempel jag har en här. Det var inte så bra. Jag ska bara koncentrera mig och rita. Jag har en graf här som ni ser, som jag har ritat. Jag ska rita, menade jag. Och jag börjar där. Och det här är ju 1. Det här är 2. Det här är 3. Sen det här är också 1. 2. 3. Nästa punkt. Okej. Så. Här är min linje. Frågan är, vad är mitt k och vad är mitt m? Är det någon som kan berätta nu? Berätta direkt nu. Ingen. Ja, det inte riktigt. Jag ska bara kolla om det, om så att jag ska inte gå så långt. Okej. Okay. Två tre där, punkten ja. Men jag pratar om linjen nu, inte om punkterna. Mm. Om linjen här, den röda linjen som ni ser här, börjar här, alltså den korsar y-axeln, där är y, där är x, den korsar y-axeln, den här koordinat på den här punkten är 0 och 1. Alla fattar det? Så min n nu är ju alla fattar. Nej, m är ju 1. Därför att den där som jag ska ta den. Det här som är m. Och sen k. Om jag skulle göra ett steg här. Jag tar en annan penna. Så att ni blir inte förvirrad. Yes. Om jag skulle göra ett steg här nu. Ser ni steget?
Tosarni atdaar atrek nako area diskatita po for entering po e po for entering po x. So dan har yogik etsteg heger etsteg uppe also et o m alla fatare. Okay, so the betyder at mit ko are et genom et. Also et uppe, et nej, höger. Okay, et höger och jag går upp et. Då har jag et som är ko. Nu när jag har gjort den, nu vet jag att den här röda linjen är funktion som är 1x, alltså k är 1 plus 1 som är n. Alla fattar det? Okej. Okay. Vi ska titta. Så om jag skulle göra så här nu. I är lika med k är 5x plus 4, vad är k? Vad är mitt k? Jag skriver en gång till, kx plus n. Det k är bredvid x, så vad är mitt k här, i den här? Nej. Titta här. K är bredvid x. Så vad är mitt k här nu? Är det 5. Och n är det talet utan x. Så mitt n är 4. Alla fattar. Eller är det någon som fattar? Jag ger ett exempel till. X minus 3. Nej, inte än. Inte än. Vi får titta på den här. Ni måste bekanta er för K och M. Så I är lika med KX plus M. Vad är K nu då? Vilket tal som är bredvid X? 1. Jättebra. Och vilket tal som är utan x? Minus 3. Jättebra. Är det någon som börjar fatta nu? Okej. Så vad är kod på den här? Och vad är minus? Okay. Jag ska använda den här igen. 2x minus 1. Okay. Som Sharif efterfrågar nu. Vi ska rita den. Igen, koordinatsystem. Hur börjar man då? Man börjar med en tabell. Okej. Okay. Och sen har vi x och y. Och sen x som jag sa igår kan man bestämma själv. Så jag kan bestämma 0, 1 och 2. Då bestämde jag. Så om min x är 2, I är 0. Så 2 gånger 0 minus 1. Vad blir det? Y då? Nej, minus f. Är det någon som inte hänger med eller allihopa hänger med? Ni får fråga faktiskt. Okej, okay. Om x är 2 så har vi 2 multiplicerat med 1 minus f. Då vad blir det y?
Selanjutnya, det blir ett. Om x är 2, 2 gånger 2 minus 1, vad blir det? Det är ju 3. Okej, så vi ska rita nu. Vi är när x är 0, här är x nu. Sen minus 1, där är den. Okej, om jag tänker att det här är 1, 2. Där är 1, minus 1, minus 2. Okej. Och sen vi har 1, 1. Då har vi där. Och vi har 2, 3. 1, 2, 3. Då är det där. Så ser ni att jag har en linje redan. Den röda linjen. Okej. Men man behöver inte göra en tabell. Och man kan göra på det här sättet också. Man kan göra på det här sättet. Jag måste presentera på det här sättet också. Så har jag 1 där. 2. 3. Och sen har vi minus 1 där. Minus 2. Okej. Den som är viktigast är att jag vet vad är k. Så k är, vad är k, så vi innan? Vad är k, som vi sa innan? Den här har vi gått igenom innan. 2, och sen vad är m? Minus 1. Jättebra. Okay. Det räcker med de två. Okay. Det räcker med den här 2. För att ni vet det. Den här n berättar för er. Var hittar jag den i axeln? Så n är minus 1. Där hittar jag den. Alla fattar? De andra. Okej. Okay. Yes. Och sen så här är vi k. Det betyder att om det här är k är 2, det finns osynlig etta där. Kommer ni ihåg när jag sa till er förut att om alla heltal det finns osynlig etta hela tiden. Om det är positiv, då har vi ett steg till höger, 2 steg uppe. Så om jag skulle göra det, så har jag en annan penna så att ni ser. Jag har ett steg till höger och 2 steg till uppe. Jag ska gå upp 2 steg. Så har jag nu min andra punkt nu är den punkten. Och det räcker med 2 punkter för att det ska vara en rätt linje. Det räcker med 2 punkter. Så. Nu har jag gjort min linje. Den där är min linje. Exakt lika som den där linjen som vi har där. Okej? Okay? Ska vi prova en gång till? X plus 3 säger vi. Så vad är k? Vad är k? Ett, jättebra Johanna. Och vad är m? 3. Okej, så det räcker den som jag sa. Vi måste rita den. Kunna rita den. Okej. Okej. Det betyder jag hittar
en met i accent där är x, det här är i accent när det x är när det i är 3. Så här hittar jag min första punkt. Alfa där. Det här berättar var hittar jag min första punkt. Jag hittar i accent. Det är 3. Och sen som vi har sagt innan, den här är 1. K är 1. Och jag har en osynlig 1. Det betyder jag ska gå ett steg höger och ett steg upp. Så ett steg höger och ett steg upp. Okej, så nu räcker det. Jag kan göra linjer redan. Det räcker med två linjer, två punkter för att hitta. A. K. Därför att x är samma som 1x. Ja. Man skriver inte 1. Bra. Okej, vi tar en annan. I är lika med negativ x plus 1 denna gången. Vad är k? Minus 1. Vad är m? 1. Okej. Så tittar vi igen. Jag ska rita en koordinat. Så. Okej, då ritar vi m. Var hittar jag m då? Igen, en gång till. I axel, okej, så där ska vara, eller hur? Precis. Okej, men den här nu har jag minus istället. Det betyder att jag har minus 1 dividerat med. När jag har positiv, antingen när jag har negativ, så har jag 1 där till höger, därför det är positiv. Men nu ska jag gå ner därför det är negativ. Eller jag kan göra så här också, 1 där och minus 1 där. Det är samma svar. Det är fortfarande minus 1. Så det betyder att jag ska gå till vänster. Eller sen jag ska gå upp ett steg. Det betyder det. Båda ger samma går till samma linje. Vi ska prova först den här. Vi ska ett steg. Och sen vi ska gå ner så jag ett steg. Så hamnar vi där. Eller hur? Ett steg till höger, men vi ska gå ner ett steg. Men den här nu, vi ska gå ett steg till vänster istället. Ett steg till vänster, men vi ska gå upp ett steg istället. Där är min punkt. Då ser ni att de är i samma linje. Precis. De är bara olika punkter, men de är i samma linje. Det spelar ingen roll hur ni gör. Okej. Frågor hittills. Vi slutar snart, va? Precis. Så vi ska titta nu. Nu ska vi nämna, som jag sa innan, i är lika med kx plus m. Den sista som jag ska gå igenom nu är jag ska ge en linje och det vi som letar efter k och m. Innan, den som vi gjorde innan, jag gav funktioner eller ekvationer och sen vi ritade den.
Menneske grita oniska gemei funktionen. Det är den som vi ska göra nu. Som jag skulle rita här nu. Där. Där. Så, där är min linje. Ni får göra det själva lite snyggare. Men så ser det ut som in. Okej, då är det min linje. De är mina punkter då. Okej. På er bok kanske ni kommer inte se punkterna lika tydligt, så ni måste välja. Välja de enklaste, helt enkelt. Okej, okay. Så K sa jag innan i min introduktion är förändring i Y, förändring i X. Okej, okay. Så om ni tittar på min linje nu, ni ser att från den här punkten till den där punkten eller till den där punkten, till den där punkten. Okej? Okay? Likadana. Det är samma som trappsteg. Det är just svårt att gå i en trapps, i en trappa om trappsteg är inte lika höga. Fattar ni? Då ramlar man. Men det är samma. Ni måste tänka på den här. De är trappsteg lika höga hela tiden. Okay? Och var hittar jag den här i då? Förändring i i. Jag ska titta på. Jag ska titta på där. Här nu. Jag ska titta på den där raka. Den här raka. Jag ska titta på den. Och räknar jag den. Då är det två. Alla fattar. Okej, då skriver jag två här. Och den där x, den här liggandes, det är den som är x. Så är det ett där. Okej. Och jag har gjort fel till och med. De var inte lika. Jag måste göra om på riktigt så att allihopa blir inte förvirrad. Nu ser jag att jag har gjort fel. Den här punkten är fel. Måste göra riktigt. Där är min punkt. Där är min punkt. Nu ser jag. Vad jag har gjort. Okej. Så min trappa är den här. Så. De ser verkligen likadana. Så den här är två som jag har sagt. Och det här är. Så det är två där, jag har ett där. Så är det två. Så K är två. Och M, jag behöver inte räkna M, jag ska bara plocka från Y-axeln. Vad är det för M nu då? Vilken punkt som finns i Y-axeln? Tre. Nej, det kan inte vara tre. Det är ju... Så den här linjen har funktionen i är lika med 2x plus 2. Okej, alla fattar. Det kan vara svårt, därför det är ny. Jag måste ta några av er tid igen, minst 5 minuter säger jag, så att den här blir klart på riktigt. Så jag ska rita en till. De som vill inte stanna, så ni får gå. Men jag måste fortsätta så att de som har, som vill titta senare, kan de titta på YouTube. Okej. Okay. Så jag gör den här. Jag har den här linjen.
Okay? Pegar I lika med KX plus M. Det är min mall. I är lika med KX plus M är min mall hela tiden. Så jag måste veta vad det är K. Jag måste veta vad som är M. Och K är förändring i X, i, sen förändring i X. Som jag sa innan, K måste jag leta efter ett trappsteg. Så, en trappa menar jag. Så tittar jag först den där som är stående, det är ett. Och den där liggande, det är också ett. Den stående är ju ett, den liggande är ju ett. Det betyder jag har K som ett. Och M plockar jag bara i I-axeln, då blir det M då. Vad säger ni? Nej, aldrig. M plockar jag i I-axeln. Vad är jag? Minus L. Så min funktion nu är I är lika med NX minus 1 eller X minus 1. Jag tar den tredje frågan. Ett tredje exempel så att ni kan titta en gång till. Det här handlar om negativ istället. Så att ni blir inte förvirrade. Sen kanske ni har frågor i boken som ni kommer att titta. Här är min varför? Jo. Jag trodde det var inte rom. Så. Okej. Så först och främst som jag ska göra är jag ska göra en trappa. Så jag har den punkten och den punkten. Det var en trappa som jag har. Okej. Som jag sa innan, det här är min mall. KX plus M. Jag måste leta efter K som är förändring i I. Det är därmed förändring i X. Och förändring i I är ju den liggande, är den stående. Hur lång är den här stående? Eller den, det spelar ingen roll. Hur lång är stående? Kom igen. Det är två. Och hur, då, det skriver jag två där. Och hur lång är vad heter den här nu? Liggandes. Det är ju ett, säger vi. Vi pratar om ett först. Men om jag ska följa, om jag ska följa, då går jag från där punkten, gick jag till vänster. Det är därför att det är minus 1. Så den här är negativ 2. Och M plockar jag bara i I-axeln. Vad är M då? Nej. M plockar jag i I-axeln. Nej. Är det någon som kan säga? M plockar jag i I-axeln. Vilken punkt hittar ni i I-axeln? Punkt, alltså. Här är det punkten som man hittar i I-axeln. Det är ett. Okej? Nej. Det har ingenting att göra. Den där M är bara i I-axeln. Hittar ni i I-axeln. Ingen annanstans. Okej? Så har vi I är lika med negativ 2x plus 1. Är min funktion. Okej.
Så det här är ni. Kan bara jättejobbig. För er. För er min... För er min planering. Det försvann. Min planering försvann. Är det? Ja, jag måste säga, jag måste göra det i alla fall. Ni ska göra uppgifterna sidan 180, sidan 188 till 193. Yes, 193. Uppgifterna. Okej. Okay. Så ses vi på måndag.